Johan Thalér, chaufför MMA-nytt, här med Lina Länsberg som vi nyss fick reda på kommer göra, eller gå match på UFC-globen den 1 juni. Hur känns det att äntligen få gå en UFC-match i huvudstaden? Ja, huvudstad som huvudstad, men Sverige, det känns fantastiskt. Vad vet du om, eller vad har du att säga om din motståndare Tonya Evinger? Tonya Evinger är en tjej som har varit med jättelänge. Hon är äldre än mig. Hon har varit med i MMA-gamet så länge. Hon har jättemycket matcher. Så att hon har ju mycket erfarenhet. Hon är jättetuff. Men samtidigt så är det ju så att ju mer erfarenhet någon har, desto lättare är det att se mönster i deras fighting-stil. Liksom. Så att jag ser fram emot den matchen. Vad tror du att nyckeln till en seger här kommer bli? Det säger jag inte. Men, men vi har en plan. All right. Du berättade tidigare här under presskonferensen att du känner dig bättre än någonsin. Liksom, kan du berätta varför det känns så just nu? Ja, det är för att jag tränar hela tiden. Jag utvecklas hela tiden för att jag tränar som jag gör. Fokuserar på lite olika saker. Men det är mitt jobb. Liksom. Det är ju det jag gör. Så att jag är ju noga med att ta vara på tiden. Jag har alltid. Du fightades förut på UFC 229, kaosgalan där med Conor McGregor och Khabib. Hur var känslan att fightas på den galan? Alltså det var faktiskt inte så stor skillnad. Alltså det var ju mycket säkerhetspådrag kring hela galan. Så att uppståndelsen kändes ju mindre än den brukar göra på galan. Därför att det var så mycket säkerhet och sådär. Men det är klart att det var otroligt roligt att vara del av ett sånt som det var på den galan. Det var lite extra action där på slutet. Då satt vi i green room och fick inte gå ut. Och när vi väl gick ut så satt ryssar i burar. Sådär. Men det var intressant. Men det var ganska mycket som alla andra galor. Allt är roligt. Vilka var det som satt i burar? Jag tror att det var vänner, anhängare på något sätt till Khabib, och det var ju någon sån här tillfällig häckning liksom, men det såg lite små bisarrt ut, måste jag erkänna. Slutligen, har du något meddelande till de svenska fansen, vad kan de förvänta sig den 1 juni från dig? Alltså till de svenska fansen kan man ju bara säga det kommer bli jättebra matcher. Det är både jag, Bea, Ilir, Alex som går, blod som vanligt och jättemycket action. Stort tack Lina. Tack själv.